Här fastnade de båda tjuvarna på övervakningsfilmen bara sekunderna efter sin fräcka kupp mot en 82-årig kvinna på Lindex. Det var när kvinnan tittade på damkläder som hon blev bestulen ur sin handväska. En väktare säger i förhör att en av männen gick omkring och spanade efter försvarslösa offer. När kvinnan kikade på kläder ska de båda männen ha kommit mot henne. En av dem tog ett plagg och höll upp det så att det skymde damens rollator, samtidigt som den andra gärningsmannen stal ur väskan. Den ena mannen kom undan men den andra greps på väg till spårvagnshållplatsen av väktare. Den 82-åriga kvinnan riktade i förhör en tacksam tanke till de som grep den misstänkta tjuven men förklarar samtidigt att händelsen har påverkat henne mycket. I förhör säger hon att hon har ont i kroppen och väldigt svårt att gå, därför valde hon ett köpcenter som låg nära. Men nu berättar kvinnan att hon ångrade och att hon snart inte längre vågar gå ut.